Vi ser ett engagemang från föräldrar, som det heter på julafton, alldeles underbart. Men ibland går det lite överstyr. Man vill så mycket för sin son eller sin flicka och man eller dotter, och man har idéer och man engagerar sig. Och vi brukar säga att det är helt okej att stå och peppa från sidan, uppmuntra. Gärna för båda lagen, men jag förstår om hjärtat klappar lite starkare åt ena färgen kanske. Men hur tycker du man ska agera när man börjar få för mycket tekniska instruktioner? Som spring där, löp där, passa dit. Vi har förklarat att det är vi som sköter det och vi ger de få råd som behövs ge under en fotbollsmatch till killar i den här åldern. Men vad skulle du själv? Nej, jag skulle bjuda in föräldragruppen och ha en sittning och prata med dem. Ställa frågor, hur tycker ni att vi ska uppträda när det är match? Och jag tycker som du har träffat spikhuvudet. Det handlar om att ge dem energi. De positiva tillropen som handlar mer om ansträngningen så att säga. Inte tekniskt taktiska direktiv, utan du använder också de få. De kommer från oss tränare. Och ibland så kan jag känna att egentligen ska tjejerna, killarna där ute få fatta sina tekniskt taktiska beslut. Det här snarare när föräldrar, det blir ju en förvirrad situation för dem till slut. Av alla instruktioner de får och det jag känner att då blir man passiv istället där ute. Det handlar om att de måste få våga göra misstag. Mm. Det är det vi kommer lära oss utav och så vidare. Men jag tycker ni jobbar ju glimrande. Ja, vi försöker. Nej, men ibland har vi haft just problematiken att det varit föräldrar som varit då, i början framförallt när barnen började spela. Att man står nästan med stoppklockan. Och tycker, nu är vi långt byte. Nu, varför fick min son? Och, jag har också upplevt. Och det är ju, man blir, å ena sidan så kan jag inte låta bli att le lite åt det. Å andra sidan blir jag ju ledsen. För att jag förstår ju att den här föräldern upplever ju en stark orättvisa. Okay. Utifrån det kanske då snäva perspektivet. Istället för att förstå att det finns ändå en strategisk möjlighet till när vi kan byta. Och vad vi vill byta. Och hur mycket vi tycker att folk orkar eller vad man försöker göra på plan. Så att det är... Nej, men du vet vi att vi inte var ensamma på hela den biten. Nej, jag känner, det finns ju en föräldragrupp som är jättesvår att nå. Det finns en grupp som alltid kommer. De är engagerade aktiva i skolan. De är engagerade aktiva i föreningslivet. Men sen är det de andra. Och jag tror ibland lyfta på luren, ta ett samtal, berätta varför vi vill informera om hur vi arbetar i vår förening och så vidare. Det tror jag är en väldigt viktig del. Men sen är det alltid det här som jag tycker är svåra hemma i Sverige. Kommer jag ut i Europa så är alla ungdomsledare mer eller mindre, det är ett yrke. Här hemma jobbar vi ideellt och det är för våra engagerade idrottsledare som ni ledare i Bo. Att räcka till, hinna med. Man har fullt skägg att få sin almanacka att fungera bra och så vidare. Men det här samtalet, att de ska känna sig välkomna. Ibland så säger man, nej men de vill inte. Det är som att man har gett upp. Men jag tror att våga ringa det här. Man kan ju se det är likadant i skolans värld. Va? Och när jag var lärare, man fick ju ringa till vissa föräldrar och tala om. Vi upplever ju ofta att det är ofta ett litet insteg som krävs för att föräldern ska bli engagerad. Ibland så är det liksom att man som förälder som inte är engagerad upplever att det är en så stor sak att kliva, om man säger så, in i engagemanget. Så man tycker man kan ingenting om fotboll eller man har inte tid. Men tar man bara små delar, så att vi har försökt mycket med att fördela rollerna. Kanske dela upp lagledarrollen på flera, eller om det nu är kafeteriatjänsten eller tröjtvättningen eller vad det nu må vara. Att man har roterande schema. Och det är lite lättare faktiskt. Det har fungerat. Jag tycker jag... Du är inne på ett område att det finns en rädsla hos en del föräldrar. De kanske inte är trygga i den miljön som föreningslivet representerar. Och därför håller sig borta. Och det här samtalet kan vara det som öppnar dörren så att säga. Och jag tror även när vi pratar ungdomar, ledare, att det även finns en resursgrupp i det svenska samhället som vi inte pratar så ofta om. Det är pensionärer. När jag var i Brommapojkarna hade vi en materialare som heter Gustav Pettersson. Han var 75 år när han började och när han lämnade jordalivet så var han 85, då var han fortfarande aktiv i Brommapojkarna och det var något som spelarna verkligen uppskattade. Han var lite orolig på ålderns höst för han var rädd att tappa namn och så vidare, men hemma i sin lägenhet så hade han bilder på spelarna, så när han skulle ta fram en kaffekopp då hade han en fyra spelare där och repetera namnen och så vidare.
Han hade en väldigt fin relation med Anders Limpar och Anders skickade alltid kort till Gustav. Men här tror jag en grupp som skulle kunna ha, om man vi säger från när skoldagen är slut, ofta så är båda föräldrarna förvärvsarbetande. Och kanske man har ett litet öppet hus i klubbhuset och där man kan ha en pensionärsgrupp. I AIK hade man White Army, inte Black Army, utan gråskallarna, pensionärerna som kunde hjälpa till. Och det tror jag är en idé som att fråga ibland, men det är också en rädsla man säger ofta att ja, men pensionärer, de är så griniga, de vill inte. Men jag tror där har vi en resurs vi skulle kunna använda. Och jag tror det är nyttigt att bygga broar mellan äldre och yngre också. Inte bara vi föräldrar, föreningsledarna, utan lite äldre människor. Och jag tror det är jätteviktigt som du säger att vi kanske ibland skjuter in oss felaktigt lågt på just första ledet. I den, alltså mor och far. Precis. Och tänker inte på nästa generation. Som givet med all statistik och vetenskap nu blir både äldre och aktivare i en äldre ålder. Och där hade vi kunnat, det är säkert en jätteresurs att tillgå. Så vi kanske får ta ett föräldrarmöte för föräldrarnas föräldrar istället. Det tror jag skulle kunna vara en väldigt bra faktiskt.